Magnus. Ja. Vi ska ju sända nu. Ja. Ja, ja, vi kör. Ja visst, vi ska sända nu. Varmt välkomna svenskar till dagens Svegot med mig Dan Eriksson, Magnus Söderman. Ja. Och det är inte Jalle Horn det där. Nej. Om man inte har genomgått en så här tidsresa och blivit yngre. Ja. Det är lika dålig mickteknik i alla fall. Det tror jag. Det är väl platsen här och kanske faller inte beror på personen. Jonas Nilsson, vad var det vi såg här precis? Jag har ju fått äran att följa med Magnus här i hans prepparbete inför poddandet. Och som vanligt så tog jag med mig kameran också. Mm. Så det här är alltså en äkta inblick i Magnus förarbete? Ja, så... Varje gång ni ser han i eten så är det här sättet han förbereder sig på. Det är viktigt att man har en inre förberedelseprocess som ger en självförtroende, som stärker ens ego, som man vågar att tala inför publik. Det är oftast det som skrämmer människor mest, och då krävs det att man lider ut av vissa vanföreställningar som gör att man vågar träda upp här. Nu är det ju också så att... Att du skojar lite grann här, för att det är ju egentligen en inblick i en verklighet som kanske är bortom denna verklighet. Platon talade ju om det här med liksom, de två delarna där. Det här är ju liksom min värld bortom den här världen. Och Carl Jung talade ju mycket om att myten man skapar... Jag var mest intresserad av det Platon-citatet, de två delarna där. Jung pratade ju mycket om det här med att myten och mytens verklighet, och på samma sätt så talade ju Tolkien om liknande saker, att vi är Guds medskapare. Så att det här är ju en korrekt återgivning utav alltså jag själv, alltså jag i relation till världen. Är det över jaget? Ja, men det skulle man kunna säga. Och liksom mina djur, kraftdjuren som fanns med, som är en avspegling av delar utav mig. Hästen, den här graciösa, starka varelsen som springer fram med manen vajande till exempel. Då. Eller den graciösa valen som simmar, kraftfulla rörelser som rör den framåt genom världshaven. Så att på något sätt så tycker jag att Jonas fångade mig väldigt fint i detta. Mm. Och Jonas, du ska försöka fånga även mig och Jalle, men det är lite svårare. Ja, ambitionen här är att bygga på och börja skapa lite mer kortfilmsformat. Bland annat lite vad ni kommer att prata om här i podden också, att man ska också locka till skratt, och jag tror att vi lever lite i dystra tider, lite av en clownvärld. Ibland så behöver man lite distans både till sig själv och till sin omgivning, och för vi går in på det dokumentära filmande så kan man ju fråga sig, ja, men vad är det som är dokumentärt? Är det känslan av en upplevelse, om man nu klassificerar det inom den dokumentära ramen, ja, men då var det här definitivt en dokumentärfilm utifrån Magnus perspektiv. Och vi har två helt underbara skript här som byggt av spelfilm både för Dan och Jalle. Så på ena sidan så håller vi på att förbereda en liten heist kortfilm. Och vill man se den, om då ska man rösta Ocean's på... 14. Ja, men nästan. Eller kanske lite mer baserat på Jönssonligan och den här Kalla fakta-dokumentären om SD. Och vill man se den, om då ska man rösta på Jalle. Och vill man istället se när en fusion utav Terminator och AI som tar över världen, om då ska man rösta på Dan. Så att det är en sci-fi film eller en heistfilm, ja, som står här. Och då kan man då rösta genom att swisha till... ja, till ditt projekt helt enkelt, Jonas. För du gör ju de här filmerna så att säga pro bono för oss, och vi är jätteglada för det, och vi vill gärna att folk stöttar ditt arbete, och då tänker vi att ett bra sätt är att våra tittare får vara med och rösta. Och samtidigt stöttar de ju ditt arbete då, med en liten gåva. I sann demokratisk anda så räknar vi i kronor och inte i antal röstande. Mm. Så att varje krona är en röst. Eller varje tio är en röst, kan vi säga. För att annars blir det ju för jobbigt. För annars blir många att räkna. Annars får jag få för miljoner röster. Det blir så jobbigt. Så att man kan då rösta genom att swisha till 123-0265-298. Och så skriver man Dan eller Jalle som
vad man då röstar på. Så får vi räkna samman checkelserna och se helt enkelt vilken film som produceras härnäst. Vi har två utkast till skript som ligger alltså. Ja, men grymt Jonas, det här ska bli skitkul. Och vi kommer att titta på Magnus kortfilm en gång till. Och sen, som med ett filmtrick, ja, kommer du vara borta. Och så syns vi till nästa premiärvisning. Ja, precis. Vi skulle ha haft en sån här liten rökeffekt nu också. Ja, men grymt Jonas. Kort bara, var hittar man ditt arbete i övrigt? jonasnilsson.substack.com. Grymt. Tack Jonas. Nu kör vi filmen en gång till. Magnus? Ja? Vi ska ju sända nu. Ja, vi kör.